Salut. Jag är trött på att gå till jobb varje morgon när jag går upp. Sura miner på buss och tåg är det enda som jag får. Chefen klagar att jag är sen, att jag vill känna friheten. Lord, won't you buy me en? Lord, won't you buy me en Harley Davidson? Och jag är trött på att komma hem varje dag klockan kvart i fem. Sortera post och sen laga mat. Allt är pasta varenda dag. Se på TV och såna trött. Har alla drömmar och frihet dött. Lord, won't you buy me? Won't you buy me a Harley Davidson? Jag är trött på att träffa dig i värsta tid av en snygg kavaj. Med kammad lugn går på restaurang. Jag vill ha långt hår och skinnpaj. Ett landsväg där ingen ser. Lord, won't you buy me and Lord, won't you buy me and Harley Davidson? Ja, det är stort. Skånska maffian här på plats i studion. Och när så här sist, för någon som är sugen, när är närmsta spelningen som ligger så här in the hood, någonstans i Skåne som man kan ta sin HD? Det är nog inte från augusti då, 28 augusti i Tivoli, Helsingborg. Okej, okay. Ja. Nu är det lite lagom en tur över pucken. Ja, jag tycker. Ja. Och har vi tur så kanske vi får repris i sommar här på Radio Båstad. Hemskt gärna lite Båstad i sommar. Jag tycker det, va? Ja, absolut. Det tycker jag. Vi kommer.